En person A, person B, person C, person D. Er uppgift ska vara att uppskatta eller gissa hur gamla dessa personer är. Och när ni uppskattar detta så utgår ifrån födelseår. När tror ni att dessa personer är födda? Okay. En i varje lag ska göra det här. Vem tar det? Den store personkännaren. Filip tar det i hammarlaget. Okej. Patrik får den. Han får den. Den store personkännaren i deras lag. Ja, just det. Just det. Ska vi ta plats? Ja. Ja. Vid respektive bord. Hemmalag och bortalag. Och, det är logiskt nu, Filip. Vi börjar helt enkelt. Vi gör så att vi börjar med person A här. Så skriver ni ner på ett kort där när ni tror att denna kvinna är född. Det blir ännu jobbigare. Person A, du är född. Den som är närmast får ett poäng. Det är så jävla, det kan ju vara så förolämpande det här också. Ja, det kan det ju vara. Personen A alltså, har ni kommit till någon sorts konklusion här? Ja. Födelseår har ni båda skrivit. Då kollar vi vad ni har skrivit. Vad har du skrivit på ditt kort här om 1981 har du skrivit om person A. Patrik, 1995. Det var en 14 sköna år. Väldigt skillnad. Vi kontrollerar. Vad heter du? Denise. Det är bra att jag frågade eftersom man får titta på körkortet här samtidigt. Denise är född 1990. Ja, Patrik är närmast. Bra Patrik. Poäng där. Det var inte illa ändå. Nej, det var det inte. Person B. Ja. Då ska vi se. Person B. Har ni hittat på någonting där? Ja. Jag drog till med en gammal klassiker. 1995, säger Filip. 1990, säger Patrik. Vi kontrollerar. Patrik som hade bra i första här. Vad heter du? Nicky heter jag. Nicky. Vi ser vad det står på kortet. 91. Det är Patrik igen. Tack så mycket. Det innebär ju här, Filip, att Patrik kan ju avgöra den här grejen här. Ja, det kan han. Ja, skärp det. Person C. Tänk logiskt. Fan, det där är så tomt, det du säger nu. Jag tycker det är lite kul att bara skriva fort och gå på en riktig jävla magkänsla bara. Är ni klara? Hopp. Ja. När ni jobbar i den här grenen, hur tänker ni? Hur liksom... Nej, jag... Du har ingen strategi. Nej, men man tittar på människan och så tänker man hur gammal är den människan ungefär. Det är det man gör. Då ska vi se hur det har gått med person C. Vad säger Filip? Jobbar med ett väldigt fint och klassiskt år. 1960, säger Filip Hammar. Vad säger du Patrik Sjöberg? Det har jag med skrivit. Också 1960. Det innebär ju då att Patrik har vunnit, väl? Det gör det faktiskt! Ja, det gör det, grabbar! Det är poäng! Det är seger! Ja, nu sa faktiskt Fredrik något väldigt intressant. Vad sa han? Kan han ha sneglat på dig? Vad då, sneglat på mig? Ja, Patrik sneglade på mig. Jaha, alla tre gångerna. Nej, men sista gången. Du visste ju, skriver jag samma som inne. Ska vi säga hur gammal han var förresten? Han var född 1948. Ja. Ni var inte briljanta. Det var långt ifrån. Bra gener. Bra, viktiga poäng, Sunneborn Sjöberg.